Jag har blivit bekant med en ny gift fru, för fruar är ändå något särskilt flott. Vi är inte alls något kuttrasju, de är blott kamrater som jassar smått. Men nu har hon sagt att hennes herre blivit dessvärre svart, det vill säga svartsjuk utan själ. Och därom sa hon att inte gör det mig något och inte gör det dig något, men honom är det jädrans förargligt för. Nu så ska han be oss att han får hänga med oss och bilda sig en åsikt om vad vi gör. När vi dansar jazz vi två, då vill han sitta och se på. Jag inte gör det mig något och inte gör det dig något, men honom är det jädrans förargligt för. Alla nationella filmer här av Bryde, Molander, Canalius görs ut i Berlin och i Angvär. I Sverige så stannar blott Brunius. Han har blivit fullständigt notorisk på historisk film. Om den allra senaste man sa det var en snygg historia. Jag inte gör det mig något och inte gör det dig något, med Gustav Vasa var det jädrans förargligt för. Och bland små regifel och huvudfel och bifel som en historisk nyhet betecknas bör, att han som vi trodde stred så käckt, han var blott en gentleman perfekt. Jag inte gör det mig något och inte gör det dig något, med Gustav Vasa är det jädrans förargligt för. När herr Svasse Bergqvist gör revy, så skrivs den i regel i Kongens by. Stundom i Berlin och i Paris, det är därför som den står så högt i pris. Får han ej betalt så hyr herr Svasse strax en basse som ropar till publiken, det ni ser är ej betalt, tvärtom. Jag inte gör det mig något och inte gör det dig något, men Svasse var det jädrans förargligt för. Nämligen emedan att sedan fick besked han med dessa enkla ord av sin direktör, att det som han har skrivit här, det ströks när vi hade premiär. Jag inte gör det mig något och inte gör det dig något, men Svasse var det jädrans förargligt för. Och inte gör det dig något, men honom var det jädrans förargligt för.